Du lyssnar på dekonstruktiv kritik. Jag heter Aron Flam. Avsnittet gästas av slöseriombudsmannen Josefin Utas som talar om ovärdiga ministrar. Dessutom, jag och Jens Ganman överklagar vårt demonstrationstillstånd. Eller, försöker ta reda på om det går i alla fall. Men först vill jag tacka dig som stöder dekonstruktiv kritik. Utan ditt stöd på Patreon.com slash via Bitcoin, Paypal eller på Swish 0768 finns inte den här podcasten eftersom den drivs av dig som tycker den är värd att betala för. Det är lika bra att du gör det nu, för i vinter kommer du behöva dina papperspengar till att elda med i spisen så att du inte fryser ihjäl. Stötta därför dekonstruktiv kritik idag på patreon.com aronflam där du får podden några dagar före alla andra och tillgång till fullängds reaktionsvideos om du donerar mer än 3 dollar per skapelse. Det går också att stötta podden via bitcoin, Paypal eller på swish 0768-943737 bara för att du har ett gott hjärta. Jag rekommenderar också att du kollar in min och Thanos Fotas kortare reaktionsvideo på min YouTube-kanal. Den har fått väldigt mycket positiv kritik. Där kommer det snart också upp en video där jag och David Eberhardt reagerar på Peter Hultqvist och Anders Ygemans berömda presskonferens om Sverigedemokraterna. Jag och Jens Ganman har äntligen fått vårt älskade demonstrationstillstånd. Dock inte utanför public service utan på andra sidan gatan, precis som förra gången jag ville demonstrera mot public service. Vi har inte fått någon motivering till varför vi inte kan vara där vi vill vara och inte heller har vi fått någon anledning till att svaret dröjt tills nu, när det nästan är för sent för att ordna något bra. Så jag skriver följande till tillståndsenheten vid polisen. Hej, vad jag har förstått får vi demonstrationstillstånd men inte på den plats vi har begärt i ärende och sen ärendenumret. Eftersom vi inte finner detta vara en tillfredsställande lösning vill vi gärna veta vad motiveringen till varför vi inte kan vara där vi vill vara är. Jag undrar också hur beslutet överklagas, så jag är tacksam om du kunde informera om hur ett överklagande går till. Vänligen, Aron Flam. Jag är trött på att behandlas som en dömd brottsling när jag är friad i lagens mening. Jag är trött på förhalanden, ursäkter och bortförklaringar. Jag vill ha de rättigheter som garanteras mig i grundlagen. Jag vill att de respekteras. Därför kommer jag att försöka ta reda på hur ett beslut kunnat dröja tills det är för sent för att göra något av beslutet och överklaga om det går. Nu ska vi tala med Josefin Utas. I Expressen skriver hon att citat, “en skandal pågår i Sverige, men ingen reagerar. Medierna bryr sig inte och någon politisk opposition finns uppenbarligen inte längre. Det handlar om ministrar som beter sig ovärdigt och svärtar ner sina ämbeten.” Slut, citat. Josefin Utas har en brokig bakgrund men verkar för tillfället som slöseriombudsman för skattebetalarna. Slöseriombudsmannen, Slöso, inrättades 2010 och har sedan dess granskat slöseriet med skattepengar. Slöso är idag en väletablerad röst i debatten och har över 100 000 följare på bland annat Facebook. Nu har Josefin Utas blivit blockad på Twitter av Annika Strandhäll. Jag vill hälsa henne välkommen till gänget. Njut. Hjärtligt välkommen till dekonstruktiv kritik ska du vara Josefin Utas. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Ja, första gången. Ja. Mm, spännande. Ja, verkligen. Har du lyssnat på podden? <laughs> Absolut. Har jag vet du vad första gånger. frågan är? Nej. Inte? Den är alltid, vem är du? Ah, okay. Ja, okej. Den, den brukar ju dyka upp. <laughs> ja, och sen så får du svara fritt liksom. Så vem är du? Ja, det beror nog på från vilket håll man tittar. Jag ser mig som en vanlig medborgare som har massa tankar och funderingar om samhället, och om mig själv och livet. och jag är Ganska brett. Men sen har jag börjat hålla på med lite politik också, så att jag har väl synts och hört en del och sagt mina åsikter lite mer öppet och debatterat och pratat med andra och sådär. Så ja, Lite motvals till naturen är jag. Det är lite jobbigt att vara det, men jag vet inte, du kanske känner igen dig i det? Nej, inte jag. Jag är universellt älskad på grund av mitt, mitt, <laughs> mitt nästan balsamliknande sätt. Jaha, förlåt, då tog jag fel. <laughs> ja, men, men, ja. ja nej, men lite så. För du brukade vara miljöpartist? när du var ung och dum och behövde pengarna? Ja, ännu längre tillbaka så var jag faktiskt vänsterpartist. Det är I så. mina tonår. Vilken ja, resa men det är ju du har gjort. Var, ja, det låter ju som det, men jag börjar ju bli till åren också, så att det är ju ganska många år man har hunnit att fundera och utvecklas, och samhället har utvecklats och så vidare. Så att, mm. men, men jag har ju varit intresserad av politik, eller snarare samhällsfrågor, skulle jag säga, väldigt länge. Ja, men mm. jag, jag är en sån här som gillar att försöka förstå saker och ting, eh, undersöka saker, och så har jag egna åsikter och, och liksom, så här lite, rättspatos eller vad man säger, så att jag, jag funderar över rätt och fel och moral och sånt där. Men din utbildning är kemist? Ja, precis. Naturvetenskap, och kemi och matematik. Eh, det är det som är min grundutbildning egentligen. Men det handlar också om att förstå. Men hur lyckas man bli miljöpartist med den utbildningen? Eh, ja, ja. <laughs> Miljöpartiet har ju ändrats lite grann mm. eh, med tiden, men jag också, som jag sagt. Eh, så att, eh, jag bryr mig väldigt mycket om miljöfrågorna nu också, även om jag inte håller på att debattera det. Men jag har inte tid, för det är så mycket annat, liksom, grundförutsättningar i själva politiken och demokratifrågor och sånt, där som inte fungerar. Och då kan inte jag lägga min tid på miljöfrågor, tyvärr. Men, men jag är jättemiljöengagerad egentligen. Folk som känner mig väl vet det. Men, så du med, Ja, Medborgerlig i precis. Jag lämnade Miljöpartiet, var det 2016? Jag hade ju faktiskt till och med politiska uppdrag, satt i kommunfullmäktige och så. Så strax er. efter att Åsa Romson som vice statsminister bröt ihop och började gråta? Ja, typ ett år efter ungefär. Ja. Eller nej, det var inte ens det faktiskt. Det var ju 2015, den här flyktingkrisen mm, och var det. sent. Ja. ja, men det, det, året, det, det var alltså. inte hållbart längre att vara miljöpartist. För att man skulle, även om jag var lokalpolitiker, så skulle jag då stå upp för Miljöpartiets och försvara det och liksom varför är jag miljöpartist och ja. Så, det finns och det något var skämt svårt. där med hållbarhet och miljöpartist, om att man inte kan vara de två samtidigt. Men... men... <laughs> ja, det vad man menar med ja. hållbarhet där. Men <laughs> mm. jag är en sån som, jag är för hållbarhet på alla områden, inte bara miljö. Ja. För miljö hänger ihop med övriga samhället och liksom, allting är ju ett stort nätverk. Och det var det jag tyckte Miljöpartiet, de struntade i hållbarhet på så många andra områden. Det gick inte ihop. Det fanns ingen, ingen logik argumentation. Jag är ingenjör. Jag gillar att det ska vara logik och, och man, ska gå, man ska kunna förstå saker och ting, resonemang och varför man landar i en viss slutsats. Ja, jag, såg, jag, såg, jag har sett någon mem som dyker upp med skrämmande regelbundenhet så här i valtider. Heter, valtider där de, den påstår att den citerar Lars Bern, där han säger Miljöpartiet vill ha eh, mer vindkraft, då behöver man betong till fundamenten. De vill ha mm. höghastighetståg, då behöver man betong till det. Och sen så vill de ha mer tunnelbana i städerna, och då behöver man betong till det. Och samtidigt så vill de förbjuda cementtillverkning då. Mm. Precis, i Sverige. Och det är väl lite det som är problemet, att det är så väldigt fokuserat på Sverige, och försöka inskränka saker här och lösa Eller liksom skapa ett idealsamhälle här. Men sen har vi ju resten av världen. Ja. Jag menar att, att vi vi, vi har som ju inte lika försökt... inskränkt som vi är. Uh, nej, precis. Och, och vi har ju väldigt bra verksamhet i Sverige, som är väldigt miljövänlig. Vi har ju nått dit. Att då liksom lägga ner det vi har här, som är bra och fungerar väl, och bra för miljön, och så lägger vi det någon annanstans. För det kommer ju fortsätta bygga saker. Vi behöver ja, cement och betong, till exempel. Ja. Uh, det där är ju inte så logiskt, tycker jag. Men det var inte därför jag bjöd in dig. Jag har ju försökt få hit dig väldigt länge. <laughs> det låter som att jag är svårflörtad. Du är svårflörtad. <laughs> är jag? Ja. Men det är, uh, ditt... dels så vill jag säga som, som poddvärd eller vad man ska kalla det för. att Jag har ju gjort det här väldigt länge och det är alltid svårare att få in kvinnor än män. Och det har inte bara med mig att göra, det här är liksom någonting jag pratat med andra poddvärdar som bedriver eh, mindre otrevliga poddar än min. Mm. Säger att det är, det är svårare att få tjejer att ställa upp liksom. De tänker men, efter mer. Killar bara rusar in i vansinne. Ja, precis. Jag tror kvinnor är lite mer försiktiga. Och Det stämmer på mig också. Så att hålla på att debattera saker, särskilt kontroversiella frågor, det är inte helt enkelt. Det, det, man undrar ju, kommer man få kritik och från vem? Och Vad kommer det ha för konsekvenser? Och aj, då skulle jag inte ha sagt det där. Och man går och ältar saker. Och Det är ganska, ganska jobbigt och svårt. Så kvinnor tänker nog efter lite mer mm. innan. Det, jag köper det. Men nu fick jag med dig. Ja, och, och det är faktiskt... Jag kan inte påminna mig att jag har tänkt så när det gäller din podd, att den här skulle vara särskilt svår att vara med i. Nej, nej, det, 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 det tror jag inte. Men, men senast i juni så sa jag ju, när vi träffades på Medborgarplatsen där, när jag och Jens hade ett event, så sa jag ju, jag vill fortfarande ha med liksom. Mm. Och då sa jag, du, det blir väl av förr eller senare. Och sen så såg jag i ett tillfälle nu när du blev blockad av Annika Strandhäll, för du verkade uppbrakt. Välkommen till klubben för övrigt. Ja, tack ja. så mycket. Klubben av blockade personer. Avstrand. Av Strand. Strandhäll. Ja, det är ja. många i det här laget skulle jag tro. Ja, jo. Jag vill det inte låta som gäng. en hipster, men jag var, väldigt, jag, var, jag var blockad innan alla andra var blockade. <laughs> wow. <laughs> ja, imponerande. <laughs> jag vet inte om det är det faktiskt, men... <laughs> Men så, så varför blev du blockad av henne egentligen? Får man fråga? Jag är ju blockad, så jag kan inte se varför hon har blockat dig. Ja, nej jag vet inte. Alltså hon följde ju mig till och med. Jag mm. hade avföljt henne, därför att jag står inte ut med att se hennes tweets. Alltså, jag har tappat tron på politiker och på mänskligheten. Så att jag, jag har avföljt henne, jag har ignorerat henne. Du vet, man mutar på, mm. på Twitter. Så jag ser ju inte så mycket, av alltså jag såg inte då så mycket vad hon skrev. Men sen kom det in i flödet och jag kommenterade bara en tweet som hon hade skrivit. När hon skrev, gud vad ni är tragiska, som mm. en liten tonåring. Och jag skrev att, ja det här är ju tonåringsspråk. Jag bara konstaterade det och då blev jag blockad. Ja, um, så, så då blev det... du blockad. Ja, precis. Ja. Det, men, där gick gränsen va... tydligen. Men, men den här artikeln du skrev, för du skrev en debattartikel uh, med rubriken, vad var det nu? Det var i Expressen, va? Mm. Ja, jag skrev om Morgan Johansson och Annika Strandhäll, hur de beter sig på sociala medier. Ja, men var det före eller efter du blev blockad? Nej, det var, det var förra året någon gång, eller om det var i, i våras kanske, vad jag skrev. Nej, det var nog i våras, ja. Så Precis. du har varit kritisk? Ja, jag, jag har skrivit om det, jag har bloggat om det här ja. också, kommenterat och så. Och där. vad är problemet då, med de här två personerna i sociala medier? Ja, de är ju bland landets högsta politiska makthavare. Ja. Och utav dem så tycker jag att man kan förvänta sig hyfs och lite värdighet. Alltså, men de är... vi lever ju i en representativ demokrati. Ja, fast det här är regeringen. Det där är många som säger, men varför kommenterar du inte Nebali, säger Hanif Bali. Nej men, eh... men inte ba... Bali är ju också representant. Ja så? men han sitter i riksdagen. Mm. Och det här är ju statsråden, alltså ministrarna mm. som sitter i regeringen. De ja. ska ju utföra det som riksdagen säger att de ska göra. Mm -hmm. Nu är det förvisso då, socialdemokrater, tidigare socialdemokrater och miljöpartister som satt där, men deras uppdragsgivare i princip, det är ju riksdagen. Ja. Och där sitter också Sverigedemokraterna och Jimmy Åkesson och så vidare. Och, och de ska liksom, eh, driva vidare det som, som de tycker. För mig är det skillnad om det är en av 349 riksdagsledamöter, som säger någonting, som är folkvalda direkt, och ska representera sina väljare. Och där, där kan jag acceptera att där finns det en större mångfald, man driver opinion på olika sätt. Men jag har högre krav på ministrarna i regeringen. Så hur länge sen var det du gick igenom till exempel Morgan Johanssons flöde? <hör> nej men jag kollar då och då. Jag följer ju inte honom heller, utan jag kollar då och då, bara om han fortsätter eller om han har ändrat sig eller så. Mm. Men ja, jag vet För... inte vad du ville... <hör> nej, nej nej, men jag, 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 nej, nej, jag kollar Annika Strand och Morgan Johanssons flöden. Då är det ju vissa människor som återkommer med skrämmande regelbundenhet. Och sen mm. om de samarbetar eller bara älskar varandras tweets så mycket, eh, det vill jag vara osakt. Men, men där har vi ju Anna Ekström. Och sen så kan vi räkna upp dem. Martin Ådahl, Centerpartiet, Max W. Karlsson, Dagens ETC, Peter Wolodarski, DN. Allt från tidningen Arbetet, speciellt Klenell då och eh, till exempel Kim Nilsson som då mm. jobbar på LOs mediehus, framför allt då arbetet, tidningen Arbetet, Hynek Pallas, Isobel hedley Kamps, Daniel Svedin som för detta Aftonbladet, numera tidningen Arbetet, Moa Berglöf av någon märklig anledning, mm. eh, som då jobbade åt Reinfeldt en gång i tiden, men hon återkommer och Isobel ska ju också vara liberal då, tekniskt sett. Annie Lööf, eh, Susanna Gidjonsson som om du inte vet det, är du som lyssnar, mm. så är hon ja, LOs chef. Precis. Och sen har vi Joel Stade, återkommer ofta, för detta mm. politiskt sakkunnig i regeringskansliet, till exempel september 2019, när han drevade mot min bok som mm. hade tagits in av Akademibokhandeln. Det här var alltså innan åtalet. Mm. Och eh, Anders Lindberg såklart. Det är de som återkommer i alla de här flödena, om och om igen, de retweetar varandra om och om igen. Det är som mm. liksom en svärm av de här människorna. Ja, precis. Och jag menar, det har jag ju också synpunkter på, vad de skriver. Men för mig är det en skillnad om det är Anders Lindberg, som är ledarskribent och jobbar med de här sakerna. Han ska kommentera, han ska vara kritisk, så fine, på en tidning. Mm. Eh, de får kommentera som de vill. Det är klart jag kan ha synpunkter på det, men det är en jättestor skillnad när det är ministrar. De, de ska ha en viss värdighet. De ska inte hålla på att driva hård polemik, och eh, smutskasta andra eh, politiska företrädare eller så, utan de borde sitta lite ovanpå. Vara goda exempel på hur man representerar landet, för de, de gör ju det, de representerar landet i massor med olika sammanhang. De åker ut till EU och träffar andra ministrar, och det här är liksom Sveriges ansikte utåt. Och så beter de sig som troll, eller ja, liksom, som skräp på sociala medier. Ja. Jag tappar ju tron på hela, det politiska systemet, för jag förstår inte hur det här kan accepteras. Alltså, det finns såna som kritiserar på sociala medier, men det finns ju en statsminister också, som är säga, chef, mm. ansvarig för de här personerna. Ja. Hur kan hon acceptera att de beter sig på det här sättet? Till exempel som Morgan Johansson kritiserar enskilda journalister, eller medier. vad ja, har man kritiserat Trump för, att han har skrivit och kritiserat medierna. och så där. Det är ju jättefel och fult och sådär jag vill Men, dela upp hans det ministrar. där påståendet bara lite äh, som ja. du just sa. Eh, ja, Morgan Johansson och Annika Strandhäll sa Anna Ekströms beteenden på Twitter. Du tänkte med Anna Ekström, jag lägger till henne själv. Mm. Det eh, kan liknas vid det som Trump fick väldigt mycket kritik för. Så ska vi ta det i två delar. Ett, Varför håll, låter statsministern dem hållas? Mm. Och Två, Varför kommenteras det inte av mainstream-media när de här människorna håller på på det här sättet? Mm. Ja. Så vi tar ett först. Varför tror du Magdalena Andersson låter det här fortgå? Ja, det finns väl såna teorier om att, ja, men det är väl... De är väldigt kända, de syns och hörs och, och de har etablerat någon sorts profil att vara hårda och, och leva rövare på sociala medier. Ja, men vi låter dem hållas, det är ändå bra, för det håller folk upptagna. Folk blir jätteupprörda på sociala medier och börjar kommentera och sådär där. Ja, tittar de ju inte på vilken politik Socialdemokraterna faktiskt driver, så det är bra liksom, att man, man tar bort dem från de viktiga frågorna och håller på att låta dem tjafsa istället, alla. Så, um, så de, att det, de är en avledningsmanöver? Ja, lite så. Um, det, det kan jag ju tänka mig, men, men, men jag förstår faktiskt inte hur man i det långa loppet kan acceptera det. Det är liksom en kortsiktig vinst. Ja, men vad, vad är den, den långsiktiga konsekvensen av det här? Det är att folk tappar förtroendet. Man lyssnar inte längre på ministrar, man kan inte ta dem på allvar. Borde ju vara så att när de talar, då talar de för Sveriges bästa, för Sveriges räkning, och det här är viktigt och det borde man lyssna på. På sociala medier lär man sig nu att, nej, pst, de, de bara slänger ur sig någonting. Det är också så att ministrar säger väldigt olika saker. Det finns ju sådana ministrar som beter sig mycket bättre på sociala medier. Mm. Ardalan Shekarabi, han skriver om, ja men försoning, och vi måste lyssna på varandra. Totalt motsats mot vad Strandhäll skriver. Men mm. vad, vad är en regering? Vad är ett statsråd? Hur ska man bete sig? För mig är det som att man liksom flyttar gränserna nu för, men vad är en, en representant för någonting? Hur kan den vara? Jo, han har ju skött sig rätt trevligt faktiskt på, på Twitter, men han har fluga. Så hur ska vi ställa oss egentligen? <laughs> Nej, men, men... För han är för ung för att ha fluga. Ja, det tycker uh, inte jag. Jag tycker uh -huh. det är stiligt. Okay. Ja, Egen stil, ja. Uh -huh. Fast det är inte det viktiga. Ja, men... Det viktiga är, är vad de säger, tycker jag. Men, men ändå. Nej, men att det, det blir... Eh, nej men man man liksom plockar bort viktiga normer på något vis i, i, i samhället genom att makthavare kan, alltså man tillåter dem att bete sig på det här sättet. Jo men då kommer vi till frågan två då. För de beter sig på det här sättet, mm. statsministern låter det fortgå. Ja, uppenbarligen. Ja. Då är det ju som tur är så att vi har en media. Mm. Och de har ju ägnat åratal åt att skrika på Trumps beteende. När han har till exempel kritiserat satiriker eller fria opinionsbildare eller fri media. Så varför mm. säger de ingenting då? Ja, det är en partiskhet, tror jag, medier. Men det, sen, det finns ju en opposition också, politisk opposition som skulle kunna opponera sig. Och, och det, Var det sker inte heller. Nej. Och, och där är väl min teori, kan jag tänka mig, att ja, men de har ju också kanske några företrädare nu, men också skulle kunna eh, ha, om de hamnar i regeringsställning, som kanske beter sig sådär, och det är ju ändå rätt bra att man kan bete sig sådär. Så, mm, man, man, man låter det vara lite grann. Eh, jag förstår inte det. Jag tycker inte att Det kan inte <laughs> de vara så att, borde... att de är mobboffer bara, och så vana, och vill spela den vuxna i rummet så förtvivlat gärna, att de helt enkelt inte har förmågan att säga ifrån. Ja, kanske. Men... men och, och sen är det ju så att de verkar dra sig för att kritisera hur poli alltså andra politiker beter sig. Och, och Det förstår jag inte heller riktigt. Alltså, förstår jag, det är det inte sakpolitik här, utan det här är ju hur man beter sig. Alltså mm. hur man driver politik eller hur man agerar som statsråd. Och det verkar de inte vilja kritisera. Men jag har inte sett sådana artiklar som jag har skrivit, då. den här Expressen-artikeln till exempel, där man kritiserar deras förkastliga beteende. De inte en enda gång. Nej. Och jag tycker det är jättekonstigt. Hade jag varit, suttit i riksdagen, då hade jag varit riktigt förbannad på det här, och försökt avsätta de här ministrarna. Alltså jag är ju komiker i grunden. Och, och utan att slå på min egen trumma för hårt, så har jag uppnått en viss ryktbarhet. Eh, och då som politisk satiriker framförallt. Så om jag blockeras av ett stadsråd och kommenterar det i sociala medier och inget eh, mainstream medium skriver om det. Eh, då har jag lärt mig min läxa. Då har jag redan insett att det här är ju ett genomkorrupt system. Det här är liksom ingenting med demokrati att göra. Eh, därför att de kan klaga på Trump och sen helt ignorera. Alltså de är ju maskopi med varandra de här människorna. Så som pressstöd, partistöd. Ja, och public service-pengar liksom. Så jo, för, men, min, för min del är det ju liksom, ja, för att parafrasera jåken, jag hoppas att de alla brinner. Bara vid det här laget. Alltså, ja. jag, alltså för mig är det ju som att så här, de stjäl pengar av mig, och sen mm. så mobbar de mig för de pengarna. Jo, men ja. du, visst är det så, alltså att det är någon form av, av liksom etablissemang som håller varandra lite om ryggen. Det, det håller jag med om, därför att de får egen vinning av det. Um, och, och Så är det ju verkligen i dagens samhälle, tyvärr. att Det är väldigt olika måttstockar när olika personer gör saker. Um, men du är ändå slös. Olika... Ja, jag arbetar som slöseriombudsman. Det sa jag inte ens i början, tror jag. Nej, nej, men... nej men jag kommer uh, säga det i presentationen. Ja, så, okay. så, <laughs> nu kommer vi in på det. Du är ju slös, och så du har ju någon sorts funktion. Och Det är ju i egenskap av det som du kommunicerar. Ja, i huvudsak. Jag ja, uttalar mig om fler frågor än, än slöseri grejer men då som mig själv. Ja. Liksom. Jo, jo, men, men, men Annika strandel en... twittrar ju i jobbet. Ja, ja men, och det där kan man ju också diskutera, <laughs> apropå, det, det här är ju också en separat fråga, liksom, vad är, kan man vara privatperson? i offentligheten om man är minister? Kan man vara det om man är riksdagsledamot? Kan man vara det om man har ett vanligt jobb, om man är lärare eller så? Det är en, en diskussion det också. Ja, jo, absolut. Men i det här fallet så har vi ju tre exempel som vi faktiskt diskuterar, vilket ja. är Anna Ekström, Morgan Johansson och Annika Strandhäll. Och eftersom jag kan gå in på Morgan Johanssons Twitter som helst och se att så här, ja, ah, nej, torsdag, det är multimasking för mig och tjejen som jobbar på Säpo och en av mina underlydande. Så schysst, ha en trevlig helg är inte vad han twittrar. Mm. Han twittrar i yrket. Enkom. Och ditt yrke är... Eller vad, yrket är du menar? Alltså som minister? Du menar att Morgan Johansson, som, på hans konto, då uttalar alltså, han sig som minister? Det är det du menar, eller? Ja, som du minister. Du kan inte se något. Ja, precis. ja, Och sen mm. varvas det då med reklam för LO på olika sätt. Ja. Och LO-förslag på olika sätt. Och tidningar som får väldigt mycket pressstöd och som ligger väldigt mycket till vänster. Och som stödjer regeringen. Alltså om jag var chefredaktör för, för dagens etc. Och retweetades så ofta av regeringsmedlemmar som, som den tidningen faktiskt gör. Alltså då skulle jag nog skämmas en hel del när jag gick och la mig på kvällen. Mm. För då är man ju verkligen maktens lydiga lilla knähund. Liksom. Och eh, tidningen Arbetet också. För det är, ju, det är ju liksom de källor som verkar vara mest frekvent förekommande i Strandhäll, Ekström och just många Johanssons flöden. Liksom. Mm. Mm. Men, men jag tycker ju att är man minister, då får man faktiskt lägga det, det privata åt sidan, och sätta sitt uppdrag i första rummet. Alltså om man inte kan göra det, då ska man inte vara minister. Ja, ja men, men du är en fri opinionsbildare, som ja. har någon sorts funktion, även om... Alltså jag vet inte, slöseriombudsmannen är väl inget statligt påfund? Det är väl bara någonting som ni har hittat på? Det är en på. ideell förening, så ja, det är bara... Precis. Eh, men det är ändå så att det är som det du twittrar. Och det det, det, det finns, har ju funnits en del som har varit det innan dig. Så det, det mm. fyller någon sorts funktion ja. i samhället. Ja. Ja, och du är blockad av någon som twittrar i, i liksom yrket vars mm. lön du betalar. Mm. Ja, precis. Och det är inte lite pengar heller. Nej. 145 000 i månaden betalar vi hennes lön. Okay. Alltså det ju, och ändå ja, kan ungefär. hon inte betala räkningarna i tid. Nej, tyvärr är det 145 svårt. 000 i månaden. Ja. Det är ju rätt mycket pengar för att mobbas på nätet större delen av dagarna. Ja, det där är ju också en fråga. Vad, vad lägger de sin tid på? Är, ja, är de väldigt mycket på sociala medier? Och ja, då blir det inte så mycket politik och, och styrning av landet. Det finns många aspekter att, att kritisera i det här. Ja, och nu har jag pratat väldigt mycket. Jag ber om ursäkt. Jag blir väldigt upprörd <laughs> när jag pratar om det här. Liksom. Men, men finns det någonting man kan göra åt det? Alltså, du är ändå slös. Och det här driv, är ju slöseri opinion. med deras tid och våra pengar. Ja, ja, men visst är det det, och det försöker jag ju påtala också. Och, och lite har det väl diskuterats, men jag skulle vilja att medierna var mycket mer på ministrarna, men också statsministern. Ja. Hur, hur kan hon acceptera det här? Är det så här statsråd ska bete sig? Ja, det verkar inte som vi kommer, kommer få... <laughs> eh, Få någon hjälp därifrån, tyvärr. Nej, men opinionsbildning tar ju tid. Ja, så vilket blir då 2022 års största slöseri enligt Slöso? In... Ja, ja, det vet vi ju inte ännu, men Slöso har ju en omröstning, ja. årets värsta slöseri, på slutet av varje år. Mm -hmm. Så det kommer väl ett sånt. Och förra året det ett var... tag. Förra året var det EUs Corona-fond. Som är på, de kostar 150 miljarder ungefär för Sveriges räkning. Vi skickar pengar till EU och det delas ut i bidrag. Mm. Och det går till massor med saker som man inte alls behöver lägga pengar på. Och till som, länder. till exempel? Nej men till, till vanliga grejer i, i olika länder. Alltså, det har ju varit renovering av hus och allt möjligt och sånt där som, ja det, det behöver göras. Men behöver det vara med EU-pengar? Men om du fick bestämma själv? Vad blir 2022 års största slöseri hittills? Ja, jag vill inte styra allmänhetens syn på saken. Det mm. finns mycket att välja mellan. Mm. Allt möjligt. Slöseri förekommer på alla områden. Det har jag sett som, som slösor. Mm. Och du tänker fortsätta i den kapaciteten? Det här är ju bara ett temporärt uppdrag. Så att det är snart dags att lämna över till någon ny. Det är ju många som har varit nu. Slösor har ju funnits i drygt tio år. Mm. Inom Skattebetalarnas förening som en ideell förening. Och, eh, det är det man kör ett tag. kör sitt eget race, jobbar mot skatteslöseriet på olika sätt. Mm. Martin Borgs gjorde film och det har varit mm. böcker som har skrivits och debatt och allt möjligt. Um, så att eh, varje slös och jobbar lite på sitt sätt med de frågor som man är intresserad av, det är som är aktuellt just då och man gör så gott man kan och sen kommer en ny så det, och tar över stafettpinnen. Mm. Ja, jag röstar för public service i alla fall. <laughs> varje år? Var eller? Nej, inte varje år. Det vet jag <laughs> inte. Alltså Sida, Arbetsförmedlingen. Det finns mycket man faktiskt skulle kunna ja. lägga in som stora utgiftsposter i statsbudgeten. Jag är inte helt säker på att vi behöver till, till fullo. I alla fall inte om vi är på väg in i en kris. Så eh, vem ska du rösta på i höstens val? Eller är du en sån som tänker hålla det hemligt? Ja, det gör jag nog också. Okay. Tror jag, i, vem tror du kommer år. vinna höstens val? Då? Ooh, det är ju väldigt uh, spännande, kan man säga. Tycker uh, Ja, spännande. Ja, det är väl kanske med förskräckelse då, men... <laughs> Nej, men det är ju ganska lika. Vi vet ju inte hur det kommer se ut efter valet, oavsett liksom, vilken, uh... alltså, hur mycket röster varje parti får. Så... Alltså, vad kommer det bli för regering? Men, alltså, det för... Jag tror att det kan bli både vänster eller höger, om man nu delar upp tror. det på det sättet. Ja, jag tror det. Ja, jag har levt tillräckligt länge här för att veta att man aldrig ska, ska betta mot Socialdemokraterna. <laughs> Nej, men precis. Det... Så ja, jag tror att de vinner. Men min drömregering hade varit om vi fick den regering vi hade de första fyra månaderna efter valet 2018. Det vill säga ingen regering. Mm. Mm. Ja, vi får se hur lång tid den regeringsbildningen kommer ta den här gången. Och, och, och som, som du säger, det behöver inte vara dåligt att det inte finns en regering som kan hitta på massa saker. Men vi har ju lite problem här framöver med energi och el och sådana saker och ekonomi och inflation och sådär. Så, där. Mm. så att, um, det är kanske lite riskigt att inte ha en... en bra och stabil regering. Jo, nej, alltså, om alternativet vore en bra och stabil regering. Ja, jo, om det nu vore det. <laughs> då hade jag säkert röstat för den. Men, men jag är inte säker på att det är något av alternativen som är det i år. Så, nej, nej det, det, det skulle behövas förnyelse, den, den synen har jag, alltså i politiken, generellt sett. Alltså, det, det, det är så himla lite dynamik i svensk politik, om man jämför med våra grannländer, Danmark till exempel. Det ploppar ju upp nya partier och de får väldigt fort stöd i opinionen och de kommer in och, och sen sjunker stödet jättefort och de kanske åker ut och sådär. Men i Sverige, det sker bara små, små förändringar och det, det är inte bra. Alltså det, det, är inte, det, det ger inte tillräckligt ansvarsutkrävande. Det måste ju bli någon form av feedback till de som styr. Är det bra eller är det dåligt? Mm. Men när det bara fortsätter och det rullar på lite grann upp, lite grann ner. Vad vill svenska folket? Och vad, Men liksom, för det, det första det... så krävs det ju en del för att komma in i riksdagen och för det ja. andra är ju partistöden väldigt stora, så det är svårt för nya partier att växa till när de gamla aldrig försvinner för att de alltid får pengar av staten. Ja, precis, och det är ett problem. Det är ju det de befintliga partierna som tillskansar sig våra pengar för ja. att kunna sitta kvar. Alltså alla valaffischer man ser när man är ute och går. Jag blir väldigt provocerad av de där. Alltså, de driver ju opinion för sina partier med mina pengar, mm. trots att jag inte stödjer dem. Och visst, en del säger då så här att ja, men vadå vården? Du, du ger ju pengar till vården trots att du inte får vård just nu och så där. Ja, men det är en annan sak. Här måste man verkligen inte eh, ge pengar till de partierna som sitter och har makt. Och Att det blir liksom ojämnt då. Det är ju ingenting som jämnar ut förutsättningar, utan det är tvärtom, det blir ju mer ojämlikt mellan olika partier, när de som sitter vid makten får pengar, bara för att de har makt. Det är precis tvärtom mot vad vi brukar tycka när det gäller bidrag. Vi ska stödja de som har lite sämre förutsättningar, som har lite svårare att komma fram, till exempel i public service, om man är mindre partier. Men här är det precis tvärtom, när det gäller demokrati och val. Här ger vi pengar till de som redan har makt, och de som redan har synts den senaste mandatperioden, de som redan har kommit fram i alla typer av medier och, och hörs och så vidare. Eh, och så gör man det ännu mer ojämlikt. Japp. Det, det, det är inte demokratiskt. Och det, det är också en till sak som jag inte förstår hur inte fler kan protestera mot, att det är på det här sättet. Nej. För det, det cementerar ju makten. Alltså de som sitter vid makten har ju lättare att sitta kvar. Men, men, men tror du, det kan, kan det inte bero på att de flesta inte känner till att det är så här bara? Så kan det vara. Jag vet inte hur många som tänker på partistödet. Alltså, dagligen vi, eller ens en gång vart fjärde igen år. Mig än jag bara. Alltså för jag tjatar ju om det hela tiden. Mm. Jo men det, så kan det vara. Men, men så är det ju, det, det finns så lite politisk opposition. Alltså de befintliga partierna som sitter vid makten och har partistödet, de är ju nöjda Vi att ha partistödet. För ja. det gynnar ju dem. Så mm. de vill inte lyfta den här frågan. Och därför så behöver vi ju få in ny kraft och personer som ser det på ett annorlunda sätt. Men det är svårt eftersom systemet konserverar, mm. eller ja, våra pengar och system konserverar makten. Så att de som sitter kvar får mer makt. Ja, i slutändan så tror jag bara att alltså, folket måste slipa sina grepar och marschera till Rosenbad. Och, och det blir ett ja. jätteproblem, för jag har ingen grepe. Jag vet inte ens var man tekniskt sett <laughs> köper en grepe. <laughs> Här kring har jag inte sett någon butik som Sali för grepar. Ja, det, vi får hämta ut på landet någonstans. Det är så, <laughs> finns är det? fortfarande någon landsbygd ja. kvar. Men, men... men de, de gör inte heller någonting. Jag bilade ner till Kroatien i somras med Chang Frick. Ja. För att han ringde och spontant erbjöd det till mig och min fru. Och Det var för att hans bondekompis Tobias hade hoppat av. Och sen när Tobias ändå slöt upp nere i Kroatien, då försökte jag liksom få dem att varför åker ni aldrig till liksom Rosenbad och spräja ner med bajs som de franska bönderna gör? Varför inte? Och då liksom sa han, ja men det var en bonde som var på väg in till stan. Jag bara, vadå på väg in? Så, ja, men sen, sen blev det typ köer och så vände han liksom. Ja men det där är ju liksom, alltså. Ja, men det är det de problem. har ju greppar de här människorna. Mm. Ja, nej men det, jag håller helt med att det är fler som borde protestera, men det är, sven, svenska kulturen är lite grann knyta handen i fickan och, och ja, men det blir nog bättre. Någon annan gör nog någonting. Men mm. alltså det, det är på något sätt cementerat också i den svenska kulturen och politiken hjälper ju inte där. att... Vad ska man säga? Som staten styr allting och man, man, är, man bara ger iväg sina skatter och så ska alla andra lösa någonting. Alltså, den här kraften i varje människa, den försvagas ju när vi har en väldigt stor stat och väldigt höga skatter. Så att, det, det här är ju en effekt utav, tror jag, det påverkar det i alla fall, att, att vi har en väldigt stor stat, att vi får lite mer passiva medborgare. Ja, alltså jag är övertygad om att så är fallet. Jag vet inte om du ser det, ser du där bakom den där lampan, mm. så är det en hög med böcker som liksom används som stöd för lite större böcker. Ja. ja. Och överst där, kan du se om du kan räcka dig och ta den där? Den där lilla pamfletten som ligger överst på högen med böcker. Ja, den. Ser du den här? Svensk har rätt. Av Edgar Modin. Det är hans examensarbete. Vi har inte sänt det, äh, det, det avsnittet än, när vi, nu när vi sitter här och spelar in, så du har inte haft en chans att, att köra och äh, höra det. Men det här är alltså en, en ung juridikstudent som skrivit ett 115 sidor tjockt examensarbete om, ja, det vi kallar då eh, statstjänstemannaansvar. Mm. Eh, och då dels historien och sen så har han analyserat vad som har hänt i utvecklingen av det, eller den bristen på ansvar som det egentligen handlar om, i förhållande till Transportstyrelseskandalen. Aha, han har djupdykt där, okej. Okay. Mm. Ja, och det roliga är ju att när han tillämpar då, den här historien om hur ansvaret inte kom till. Eller togs bort. Eh, togs eller eller ja, minskades ner. Men sen det finns ju tjänstefel, men det var 14 år ja. enligt honom, då liksom Sverige inte ens har tjänstefel. Mm, eller precis, 13 år, Man, man satte tillbaka lite ansvar, eller vad man ja. säger i systemet. Eh, och det han kommer fram till i just transportskandalen är ju att systemet är byggt på ett sånt sätt, så att ingen faktiskt har ansvar. Mm. Ingen. Alltså generaldirektören Maria Ågren som blir dömd då till böter 70 000 för någon liten teknisk detalj i allt som har försiggått inom Transportstyrelsen. Liksom. Det visar sig i efterhand att hon dessutom hon blir oskyldigt dömd. Så hon är inte ens skyldig till det här. Så hon som är högst ansvarig blir alltså oskyldigt dömd för att hon enligt då lag inte har ansvar för mm. någonting. Och Anders Ygeman har inte ansvar för någonting, för vi har inte ministerstyre. Och den här tjänstemannen som då utförde det här i strid mot gällande lag, klagade först och sa att han vill inte det för det bryter mot lagen. Men Då hade ju Maria Ågren skrivit ett papper där det står, vi gör avsteg från gällande lag och rätt. Typ. Och då skulle det pappret vara mm. tillräckligt från en generaldirektör för att bryta mot lagen. Liksom. Så, äh, ja. ja. Nej men det, jag, jag håller med om det. Och, och det är väl det man ser och ser resultatet av, framförallt Det här med att ansvaret försöker man sprida ut så mycket, skulle jag säga, så mm. att det till slut är så att ingen har något sorts ansvar att tala om. Och Det är ju ett problem, naturligtvis. För det går liksom inte att råda bot på problem i systemet, eller när det går fel, om ingen har något ansvar. Det, det är ett stort Om alla har för ansvar, Sverige. har ingen ansvar. Precis. En för sig själv och alla för ingen. – Ja, <laughs> det var en bra slogan. <laughs> ja. Hmm. – Nej, ja. men så att det, Ja, var var vi? Vi pratade om... – vi, vi pratade om politisk med dynamik. Fall, Ja. <skratt> ja. <skratt> ja. Um. Nej, men det, det är för lite dynamik i, i politiken. Och, och så, ja. det, där började vi väl. Det började vi. Och sen ja. så när, vi, när vi kom hit så undrade du precis innan jag satte på om jag hade någon strategi för det här samtalet. och det märker du att jag har någon sorts strategi. Men du har också en strategi för du har tagit med dig ett papper och satt på dig läsglasögon. Så vad är det för, av nyfikenhet, vad är det för, för, för deklamation du har med dig liksom? Ja, det är lite slöserier, lite aspekter som kan vara intressanta att diskutera. Demokratiska ja. aspekter, vi har kommit in på flera av dem. Partistödet, och valet och politiska dynamiken. Och, eh, det här med sociala medier och ministrar och hur man beter sig. Och, ja, det är sån saker. Så du så har det i är princip ju... samma strategi som jag hade? För ja, uh -huh. precis. Ja, men då så. Då, då känner jag mig ändå hyfsat nöjd med mitt jobb. Eh, förutom det där med vilket som 2022 års största slöseri ska vara. Där, där, där fick jag inte ur dig ett ljud. Nej, jag säger som politiker, inga kommentarer. Nej, mm. nej, nej. Du ska vi inte lägga i det som slöseriombudsman. Så vad, vad är det du ångrar då om du ska lämna facklan vidare? Eh, vad, vad är det du ångrar att du inte har hunnit med? Eller vad hade du velat göra mer av som slöseriombudsman? Ja, jag hade väl tänkt att jag skulle hinna mer, men alltså det är inte lätt att gräva i saker. Mm. Och jag är ganska noggrann och jag vill veta att jag har på fötterna om jag säger någonting och sådär Så att jag, det tar ju tid att granska. Och, och sen har jag ju insett hur svårt det är att granska också. Jag har ju tittat på sådana saker som Ja, våran eh, bidragsutdelning. Det sker ju bidragsutdelning till allt och alla, överallt mm. från massor med myndigheter, själv från kommuner och regioner och så vidare. Eh, hur, hur det där går till. Vi har ju hela myndigheter som den här eh, MUCF, om du känner till, Myndigheten för ungdoms och civilsamhällesfrågor. Jag till dem väl. Eh, som sysslar med bidrag. finansiärer? Mm, ja, precis. Ja, de får ju pengar från många ställen. Nej, men att granska vad de gör, vad de här bidragen går till. Men alltså det är ju så många som tar emot bidrag, så att det finns ju ingen chans att ens hinna liksom, vad heter det, kräva ut de här offentliga handlingarna. Och det kostar ju pengar också, jag var inte riktigt medveten om det. Du kan ju få viss, vissa dokument och så, men sen om du begär ut många, då måste du börja betala för det. Så att den här offentlighetsprincipen är ju fin i teorin, men i mm. praktiken är det ju väldigt svårt. Och sen då att bidrag går i små slattar till så många olika aktörer, och sen ska man börja gräva då, vad gör de här aktörerna med pengarna? Då har jag ju förstått att, nej men, det går ju nästan inte att få veta någonting. Det som myndigheten kräver in från dem, information om, det kan man få veta. Men är det kulturföreningar eller nåt Stiftelser? Sånt där? Ja, alltså de behöver ju inte lämna någon information till mig, om jag frågar. De, de, det är ingen myndighet. Så att det är jättesvårt att att granska, att få någon koll på det här. Och så har jag ju sett hur myndigheterna då, att de inte kräver in så mycket information, och hur de hanterar den här informationen de, de får in. Alltså, det, det måste ske så mycket fusk. Jag, jag kan inte visa allt det här fusket, för att det går inte. Nej. En person, man kan inte granska det. Man, man kan göra lite nedslag så. Men man måste få en rätt speciell bild av samhället, om man har jobbat som slös så ett tag. Ja, alltså det känns nästan som man skulle behöva psykologhjälp efter det här. Alltså för man, man har sett så mycket grejer som man inte trodde var sant, och man förstår inte heller hur det fortsätter. Jag, jag återkommer till det här, att jag förstår inte hur alla de här sakerna som jag ser som är problem, att de bara fortsätter. Människorna jobbar ju på de här myndigheterna, till exempel, och hanterar alla de här bidragen och sådär. Tänker de inte själva på vad de håller på med, och ser problemen? Och så där? Det måste bli så att man invaggas i Ja, men så här ska det vara, och ingen annan reagerar. Ja, men okej, då är det väl så här. Och så fortsätter man. Och så, så liksom lyfter man inte upp när det är problem, eller man, ser, man granskar inte tillräckligt. Eller man kanske inte har tillräckligt med resurser att granska. Men som den här myndigheten, MUCF, till exempel. Jag kollade på en, en rapport som de hade skrivit, där de själva hade... Ja, de sa i alla fall att de hade liksom granskat sina egna projektbidrag. Mm -hmm. Men så började de redan skriva i inledningen där att ja, vi gör ju inga före och eftermätningar när någon har fått bidrag, så vi vet ju egentligen inte om de här gör någon som helst nytta. Mm. <laughs> och det var liksom utgångspunkten. Och sen fick föreningarna själva säga, gjorde bidragen nytta? Var det ja. bra att de fick bidrag? Mm. Ja, vad säger föreningarna? Ja, men naturligtvis. Ja, jättemycket nytta har de gjort, så Jaha, och det var granskningen då. Mm. Men de behöver inte granska. Allt handlar om att stoppa civilsamhället i statens ficka med deras egna pengar. Ja, precis. Det är så. Det, det har jag ju sett väldigt tydligt också. Det här med att staten, inte bara staten, utan kommuner och regioner också. Att de, de vill eh, eh, liksom ta cred för allting, eller flytta in allt det som är civilsamhället. Mm. Som, det som är samhället, allt det människor gör liksom i sin egen häng. Så att de kan få ta cred för det, visa upp att vi stöttar de här goda sakerna, flyttar dem. Mm. Allt det här närmare sig hela tiden. Men då flyttar man ju utifrån människorna. Ja. Så att staten... Då blir allting en fråga om mötesprotokoll och cirkelstudier och... Ja, men det annan, blir inte sånt som verkl... Nej, det tar det, det, det... död på kreativiteten. Precis. Det tar död på civilsamhället. Och, eh, sen görs det här med god vilja, men man måste ju tänka i större perspektiv. Och det förstår jag inte heller varför man inte gör. Det är som att ge bidrag bara. Ta in folks pengar med tvång och så bara dela ut bidrag och sen känner man sig bra. Det funkar inte så. Det är som att staten har blivit någon sorts välgörenhetsorganisation, som egentligen borde vara i civilsamhället. Jag menar, man kan ju samla in pengar, vi människor kan göra det, och sen mm. kan vi skänka till de som har det svårt. Det. och så. Ja, precis. Och när det gäller bistånd också. Att man gör det frivilligt. Jag tror vi svenskar är bland de som är bäst i världen på att ge till välgörenhet. Faktiskt. Ja, precis. Men varför kan vi inte ha det i civilsamhället då? Nej, men staten då och andra offentliga instanser har liksom tagit på sig den här rollen. De, de, de vill vara de här fristående, fastän det är staten, eh, aktörerna. Eh, när det gäller välgörenhet, när det gäller bidrag, eh, när det gäller allt möjligt. Och, och sen också, nu har vi inte pratat om att, att staten börjar agera mer och mer aktivistiskt. Alltså man producerar mycket mer ideologi och man börjar mm påverka befolkningen om vad de ska tycka. Det här med, med Pride är ju någonting som har varit de senaste veckorna, till exempel. Att man flaggar överallt, att man hela tiden ska liksom visa sin värdegrund, och var, var man står. Jag tror det handlar om att visa vem man gillar att ligga med. Ja, men, Alltså, att det offentliga ska behöva göra det. Jag menar, i Stockholm här, så målar de övergångsställen med regnbågsfärger, till exempel. Ja, men var det nödvändigt? Ja, men vi vill visa att, att vi står på sidor på sidor. Liksom, människors lika värde, och man får älska vem man vill. Ja, men var det någon som trodde att det offentliga tyckte något annat? Eller? Mm. Liksom, var det nödvändigt? Bussarna, och, och flaggar. Ja, vi sitter ju mittemot försvaret, Försvarets materielverk här. De har ju också prideflaggor. Mm. Ja, så. Så det, det finns mycket god vilja, men det är lite aktivistiskt. Det är som att man... Där vill man också att staten ska vara aktivistisk. Ja, men liksom, samhället, Det är bra att det finns aktivister som driver saker och driver debatt och så där. Mm. Men nu har man flyttat in det till det offentliga. Nu ska det Vissa offentliga, aktivister, då. inte alla. Nej, Nej inte Jens Galman som titulerar sig aktivist. <laughs> Han får ingen hjälp. Nej. Men Kakan Precis. Hermansson får massor med hjälp. Ja. ja. Olika äm... regler, olika människor. Precis, olika ja. måttstockar. Tjock lesbisk kvinna, ja. Tanig eh, vegan från Jämtland? Nej, om mm. han är man och, och dessutom heterosexuell. Vilket han kanske är. Jag vet faktiskt inte. Jag har inte mm. lagt mig i det. Jag funderar på att nästa år ha en festival eh, själv, samtidigt som Pride, som heter Shame. <laughs> Den handlar om att man ska skämmas för, för sin sexuella läggning och vem man gillar att lägga, ligga med. Och det är inte för att jag tycker att skam är dåligt, utan det är för att jag tycker att skam gör sex mycket sexigare. Ja, det var kreativt. <laughs> Tack. Vi får se om jag har tid. Men, men, ja. men uh, vi måste alla få drömma, eller hur? Ja. Mm. Så... ja men det, där går det ju också mycket slöseri. Jag kom mm. in på det här med att måla regnbågsfärger. Alltså, det där är ju någonting som sker nu överallt. Alltså, man målar gator och man målar allt möjligt. Och man sätter reflexer och man flaggar. Och man... I Uppsala också, då satte de vid ett övergångsställe en, en, en röst. Som sa att, ja, välkommen att passera som du är. <laughs> det är som jag vet inte, det känns som cirkus. Så det här gör det offentliga. Alltså. Mm. Är, det, är det det som det offentliga ska göra? Nej, jag säger jag nej på den inte frågan. Det. Ja, jag Men jag, jag är lätt övertalad. <laughs> och ser det lite som min, mod, min rörelsesmoder- Theresa Teresa i Sverige, eftersom <laughs> du ändå jobbar mot för höga skatter och slöseri. Vilket är några av mina hjärtefrågor. Mm. Mm. Så... Tack för stödet. <laughs> <laughs> Jag med, det, det är ju bra att någon gör det. Liksom. Ja, det är ju inte jättemånga som gör det. Nej. Men det är för att många är beroende av systemet, eller de är liksom inne i systemet och då kritiserar man inte så mycket. Det, det är ju också ett problem. Som... Har du hört av om director's law? Nej. Han hette den. så i efternamn, den här killen. Han hette alltså director. Han var ekonom. Det är en ekonomisk teori som säger att om 30% eller mer av ett samhälles befolkning är direkt eller indirekt beroende av det offentliga för sin försörjning så kan de inte rösta emot systemet eftersom det vore ekonomiskt irrationellt. Att mm. göra det. Och den gränsen har ju vi passerat i Sverige. Det, det var många som skrek om det efter förra valet 2018, alltså konspiration och. och Röst, eh, valfusk och sådär. Det mm. kanske förekom lite marginellt sånt. Det gör det ju i, i de flesta demokratiska val. Det behöver inte betyda att det påverkar. Det. Däremot så kan man ju se att de som lyckades bilda regering var ju eh, de som ger mest till ja, människor som behöver bidrag eller människor som arbetar inom det offentliga på ett mm. eller annat sätt. Så okay. Så det är där vi är. Alltså det här systemet kommer nu att mala på tills det mal sönder, sönder under sin egen tyngd. Ja, och det är det man skulle vilja undvika. Det vore bättre att förändra det på ett balanserat sätt istället för någon form av, av krasch. Liksom Men det är inte lätt. Nej, det blir ju ofta krasch. Alltså så var det väl i Frankrike innan revolutionen också. De hade det där gamla systemet som byggde på präster, och adelsmän och kung. Mm. Och, hur, och där adelsmännen var domare och jurister. Och hur skulle de avskaffa det liksom? vad skulle hända? Och det blev ju ingen förändring förrän folk bokstavligt talat svalt ihjäl. Mm. Då började de ju eh, slipa sina grepar och marschera till ja, Versailles då, istället för Rosenbad. Mm. Så de hade ju lite bättre utsikt, fransmännen, när de gjorde revolution. Det är väl kanske därför svenskarna har dragit sig. För att det inte är tillräckligt vackert med Rosenbad. <laughs> ja, du. Uh. Nej, men vadå, vi har inte gjort en revolution. Andra folk har ju mm. gjort det. Mm. Ja. Det är Precis. ju ett särdrag. Och att inte göra det? Och, ja, det är, alltså, om det är... du tittar på alla andra länder och kulturer. Mm. Jag säger inte att det har gått så där superbra för dem, på, liksom, revolution eller ej. Eller revolutionerna brukar mest leda till blodbad och en ny diktator. Men, men eh, vi har i alla fall inte gjort revolution, och, och det säger någonting om oss. Mm. Alltså, jag säger inte att vi ska göra det, mm. fint Jag nej, säger Nej, bara nej, liksom... nej. Det, det, alltså, jag säger ju det att jag, det, det, det finns ju risk att det händer sådana saker till slut, när det, det liksom spänningarna blir för stora i systemet. Ja. Och, och det finns inget annat sätt. jag då kan det rasa samman. Men eh, jag försöker jobba för att det inte ska ske på det sättet. Så vad, vi, för, jag, för jag tycker att liksom, folk i Yemen är ganska kloka i Sverige. Alltså visst, alla är inte superinsatta och sådär, men, men det som saknas, det är egentligen lite mer vanligt sunt bondförnuft, alltså. Bara liksom klokhet, i politiken menar jag. Ja. Eh, men, men så har det ju inte blivit, utan tvärtom. Alltså att där har det snarare ackumulerats lite mer sådana som eh, predikar eh, välvilliga saker och floskler och så vidare. Men, men det är inte därför vi har en stat, och därför vi har politiker, utan det är för sådana tråkiga saker, förvalta systemen, ta kloka, men alltså ibland det är det svåra beslut. Det är inte lätt att vara politiker. Nej. Uh, men men liksom att det blir inte så mycket fokus på det. de här viktigare, men kanske tråkigare sakerna, utan det blir snarare så att man bygger på med mer. Mm. Mer, mer hjärtefrågor och mer projekt och mer uh, välvilliga liksom, kvoteringstankar eller ideologiproduktion eller uh, allt möjligt. Och uh, byråkrati, alltså reglering. Och det kommer ju också från EU nu väldigt mycket. Det, älskar, det är som... ska våra politiker också. De vill ha mer EU. Ja, de säger att de vill ha mindre EU. Men i praktiken så får ju EU allt större makt. Ja, det är ju deras rätt. Post pension, skattefri inkomst. Vad, vad, vad får man som EU-parlamentariker? Ja, jag, jag vet faktiskt inte riktigt. Och det är skattefritt men, men de, i alla fall, eller hur? Det är väl runt 200 papper i månaden? Och... Det, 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 vi har ju inte jättemånga EU-parlamentariker i Sverige. Men sen finns det ju kring tjänster och så också, som, som spelar roll naturligtvis. Men äm, ja. Nej, men det där EU är ju någonting som jag tror att, det, det måste vi diskutera mycket mer framöver. EUs utveckling och vad de gör och äh, inte gör och ja, men hur det påverkar Sverige och vad vi tycker. Alltså, nu är det ju valrörelse, men man pratar nästan ingenting om EU. Man säger, ja. eller tänker kanske att, ja men vi har ju EU-parlamentsval, men, men då väljer vi EU-parlamentariker och äh, alltså vad, vad vi har för regering och vilka politiker i Sverige, det spelar egentligen större roll för, för liksom hur vi påverkar EU och hur EU kommer påverka oss, mm. än vilka parlamentariker som sitter där. De har inte supermycket makt. Nej. Utan det är ju våra ministrar till exempel, som åker dit och, och talar för Sverige. Ja, men konstruktionen verkar ju vara äh, gjord så att liksom våra politiker kan skylla på EU och EU kan skylla på våra politiker. Så ja, ingen Tyvärr har det blivit så. Mm. Men att det, EU måste, det måste upp på agendan mycket mer, och, och pressa våra politiker. Som, som sagt vad, de säger ju till exempel att de inte vill ha EU-skatter. Det säger ju alla, tror jag, politiska partier som sitter i riksdagen. Men kommer de att rösta emot, när förslaget väl ligger på bordet? Det tror jag inte, utan då kommer man att, ja vi, vi förhandlar lite, vi klagar lite, vi gnäller lite sådär, och sen, men sen måste vi ändå acceptera det, för alla andra accepterar ju det. Men sen är det ju så att EU... Ja, men italienarna kan ju acceptera vad som helst. De kommer ju inte följa reglerna ändå. Det är lite, Nej, skil vet, det är lite det där, skillnad. Ja, liksom. Det där är också ytterligare en aspekt. Att Sverige verkar ju vara att man följer till punkt och pricka. Eller så gör man en, alltså man implementerar man EUs förslag mm. ännu mer extremt, eller vad ska man säga, hårt i Sverige. Än, ja, och vissa andra länder De struntar mer eller mindre i det. Som man gjorde med copyrightdirektivet. Då tog man ju in allt i copyrightdirektivet, EUs, eh, fast inte parodiundantaget. Det var ju det jag gick till, åt, eller blev åtalad i princip för. Mm. Ja, jag kan inte detaljerna där. Men Nej, men det, mm. ja. Nu har de varit tvungna att ta in det efter hovrätten i alla fall. Så, eh, så vilka mm. reformer eh, tycker du är absolut viktigast att Sverige gör nu, om det här ska ordna sig? Om du fick drömma fritt. Ja, vi var ju inne på det här med partistödet. Mm. Det, det, det behöver ändras, förutsättningarna för politiken. Eh, också när det gäller valsystemet, de här valsedlarna som vi har. Eh, Vad som, är det fel på dem? Nej, men vi, vi har ju system att de, som, de partier som sitter vid makten, som har mandat, de får ju sina valsedlar betalda och utkörda till mm. alla vallokaler i landet. Och nya partier får inte det, utan de får bekosta det själva, köra ut det själva. Och det är inget jämlikt val. Jag förstår inte hur man kan kalla det demokratiskt. Det finns ju alternativ. Det är ju, I våra grannländer så har vi ju valsedlar som är... Det är bara en valsedel som man, man skriver på, eller kryssar på. Så man har alla partier där, eh, på samma. Och då har man, då har man lika villkor. Så det finns länder att titta på hur man skulle kunna göra det. Mm. Men det här vill man inte ha, att man vill ha kvar de här valsedlarna som kostar jättemycket att, att trycka upp och de hamnar överallt och, och alltså miljömässigt är inte bra att, att, att varje parti ska köra ut sina, de andra partierna, eh, köra ut sina valsedlar i landet. Och, ja, man tänker på miljön, alltså all bilkörning och sådär. Det finns så många aspekter med, med dagens system som är dåligt. Men där verkar det vara så att nej, men vi ska ha kvar det här för att vi alltid haft det så här. Det är lustigt, därför att jag minns att OECD var här för första gången någonsin och bevakade ett val, det var 2018. Mm. Ja. Och jag minns att de utfärdade också rekommendationer. De tyckte inte vi levde upp till krav på ett fritt demokratiskt val enligt deras riktlinjer då. Mm. Men vet du vad, jag har letat efter de artiklarna i efterhand och jag kan inte hitta dem. Jag letade faktiskt också häromdagen lite grann efter det där och jag hittade också väldigt lite. Men det, jag, jag lite, la inte så mycket. är ingenting. Ja, men det måste ju finnas att hitta. Alltså någonstans. själva de artiklarna jag minns att jag läste, de mm. är, verkar vara borta från nätet. Ja. Jag har varit inne i den här way back machine och, och grejer och pulat. Och... <laughs> Icke mycket Ja... Nej, det, det måste jag gå att hitta. men, ja, ja. men jag, jag, jag får gå till arkivet ja, på KB som vanligt. <laughs> men, ja, det men har men varit var... tillräckligt viktigt, men det, var någon, det dök upp vid något tillfälle, så skulle jag hitta dem, så var de bara borta. Liksom. Mm. Jo, men det, Jag känner igen det, jag har också läst det där. Okay. Mm. Så att, att förändra lite grann de politiska förutsättningarna för partierna och i val, det är nog viktigt. Men sen tycker jag också det här med public service. Är det att, så? Det, ja. Alltså, jag, jag tror att en stor del i att vi har konserverat politiken i Sverige. Den har delvis stagnerat. Vi har fått ett nytt parti i riksdagen, men det har tagit ganska många år. Uh, och, och det, är, det är lite för lite dynamik, helt enkelt. Även en anledning till det, jag, jag tror att det är medierna. Och vi var inne på det, alltså hur medierna hänger ihop med politiken. Att det är någon form av, av krets, liksom, som, ja, där det finns lite åsikts samförstånd. Åsiktsmonopolet kallar jag det för. Uh, ja, etablissemang. Alltså det finns olika uh, formuleringar, hur man beskriver det. Så att, så att medierna är ju ett problem. Och public service är ju den största kolossen här. Och som, är, som har garanterad finansiering mm. från oss. Och som säger att de har demokratiuppdrag och de, de är, det ska vara lika villkor, alla ska synas och höras och mångfald och allting mm. sånt där. Men jag tycker inte riktigt att de lever upp till det. Um, och det är ju svårt att konkurrera med public service. Det är i princip omöjligt, skulle jag säga. Mm. Alltså... Det, det, det finns ju mediestöd då, vissa aktörer kan få. Men det är ju pyttelitet i jämförelse med public service, om man tittar på hur mycket ja. offentliga medel vi lägger på det. Så att, att rucka på det systemet där också. Och jag skulle ju gärna säga att man tar bort mediestödet. Helt? Mediestödet, ja precis. Och public service skulle behöva vara mindre. Hur litet? Men. men... Ja, ja, det, det är egentligen... Du vet ju var jag står. Liksom. Ja, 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 absolut. Mm, så... mm. Men det är där, jag, jag tror, det, det finns inte stöd för det än så länge. Nej, det är Vi får klart fortsätta det inte gör. opinionsbilda. Så att jag, jag, Nej, men det är alltså, liksom... Ja, men ibland, eh... ibland är det kul att bara vara först med något. Ja, ja det, det kan man ju vara. Alltså så är det ju när man är politiker. Man, man ska helst sikta väldigt långt och så kanske man kommer en liten bit. Och då ja. har man ändå kommit någonstans. Ja, men det är väl lite så jag tänker. Och också, jag menar, vid det här laget fattar ju vänstern också att... Om en helt annan regering får jättestor majoritet och decennier på sig att fylla upp public service med vad den vill. Hela systemet i Sverige bygger ju på att vi har en upplyst despot. Och det var länge sedan någon av våra despoter var upplysta, liksom, oavsett färg. Va? Vem är despoten? Jag hänger inte med här. Ja, det... Nej, men du, du säger, det är som du säger, liksom, staten är väldigt stor. Den letar sig ja. in överallt i våra liv. Ja, och, och hela den idén bygger ju på att det här med upplyst despot, att liksom den som styr hela det här enormt integritetskränkande ja, systemet så. faktiskt ja. är god. Att vi har en god, ja men inte kanske diktator, men despot, liksom en, ja, men en härskare. Liksom. Mm. Mm. Och om den personen inte är god, perfekt och felfri, vilket den aldrig har varit Nej. i hela mänsklighetens historia, eh, ja, då har vi ju byggt fel typ av system. Ja. ja. Och, och din slutsats utav det var? Eh, eh, It's all gonna go to hell. hell. <laughs> ja, nej men min slutsats av det är att de måste få mindre makt och pengar. Mm. Och public service ska krympa till någon typ av signalsystem som inte får vara större än att det får plats i någons rumpa. <laughs> <laughs> Ja, nej men det, det, medierna, där skulle man också behöva göra någonting. Alltså förändra förutsättningarna, skapa mer lika villkor. Mm. Och inte ojämlika villkor mer som det är nu. Så att dåliga är, medier får gå under? Ja, precis. Det är konkurrens när det gäller det. Mm. Vi kommer att få en mångfald, även om allt inte är finansierat av offentligheten. Alltså det, det är så konstigt när de säger om, om public service, att det är den fria, opartiska medien som finns här i Sverige, public jo. service. <laughs> alltså, när det alltså, gäller just Dagens ETC, som är inte. en av de populäraste tidningarna bland socialdemokratiska ministrar, så de borde ju gått i konkurs för länge sedan. De lever ju på mm. det offentliga. Ja. Att de stöder det här systemet är ju inte särskilt konstigt. Nej, precis. Och, och Det händer ju mycket nu på, med teknik och mediamöjligheter. Och, och de stöden vi har konserverar ju det också. Mm. Alltså att man, man förutsätter att det ska vara på ett visst sätt och då får man stöd. Men media, i, alltså framtiden och idag ser ju inte ut som den gjorde tidigare. Alltså, man man måste liksom på... släppa, släppa ut utvecklingen och låta utvecklingen få, få gå framåt. Ja, alltså med tanke på hur avancerad teknologi vi idag har. Alltså det fanns väl något sorts argument förr i tiden för att staten ska bygga tung teknik som medborgarna inte själva kan mm. köpa. Men nu för tiden så är det ju inte omöjligt att utveckla en ljud och bildinspelningsapparat mm. som faktiskt får plats i någons rumpa. Alltså på riktigt. <laughs> Nej, men därför att de är så små och så bra. Ja, ja men det är helt andra förutsättningar nu än vad det fanns mm. tidigare. Sen behöver man ju inte stoppa in den där såklart. Men, Nej, men, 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 men de är väldigt små, that's the point. Mm. Ja. ja, precis. <laughs> ja, så... Men med de orden... <laughs> vill jag tacka för att du kom förbi i dekonstruktiv kritik Josefin Utas. Tack så mycket, det var kul att vara här. Tack för att du har lyssnat på dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Josefin Utas och du hittar länk till hennes Twitter och debattartikel på aronflam.com i beskrivningen av det här avsnittet. Och länk dit finner du i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på. Ett stort tack till dig som stöder dekonstruktiv kritik. Utan ditt stöd på Patreon.com slasharonflam via Bitcoin, Paypal eller på Swish 0768 943737 finns inte den här podcasten eftersom den drivs av dig som tycker den är värd att betala för. Det är lika bra att du gör det nu, för i vinter kommer du behöva dina papperspengar till att elda med i spisen så att du inte fryser ihjäl. Stötta därför dekonstruktiv kritik idag på patreon.com slash armflam där du får podden några dagar före alla andra och tillgång till fullängds reaktionsvideos, i alla fall om du donerar mer än 3 dollar per avsnitt. Eller via bitcoin, Paypal eller på swish 0768-94 0768-94 37, 37. 0768 94 37, 37. Och Jag och min medförfattare på älskade public service Jens Veganman kommer ge oss ut på vägarna för att bryta ditt medberoende till public service, så kom och gör oss sällskap när vi berättar om alla fasansfulla och fasansfullt roliga saker som utspelar sig inom väggarna på det statliga mediehuset. Vi är i Linköping den 13 september på The Crypt, Stockholm den 14 september, Uppsala på Regina Teatern den 15 september, Växjö den 19 september, Göteborg den 20 september, Malmö den 21 september, Luleå den 26 september, Umeå den 27 september och Östersund den 28 september. Där är det turnéavslutning i Jens hemstad. Vi får se om det blir någon demonstration utanför public service. Men håll i alla fall alla tummarna för att polisen är snälla nog att säga ja. Så att vi får demonstrera den 10 september. I så fall är det bara att dyka upp. Och biljetter till turnén eh, måste du köpa själv. Och Det gör du på slash live. Eller aronflam.com merchandise. Och Länk dit finner du som du vet, i beskrivningen av det här avsnittet oavsett vilken plattform du lyssnar på, för då kommer du till min hemsida. Jag heter Aron Flam, till nästa gång. Ha en god tidsenhet.